Lektion 2. Фамилия. Här är familjen Hansen. Mor heter Sonja. Far heter Ivar. Соня и Ивар har två barn. Ева är en jente. Gunnar är en gutt. Ivar och Sonja är gift. De är man och kone. De har två barn. Соня и Ивар är föräldrar. De har en dotter och en son. Sonja är en dame. Hon är icke en man. Ivar är en man. Han är icke en dame. Eva är en jente. Hon är icke en gutt. Gunnar är en gutt. Han är icke en jente. Jag är Ivar. Jag är 40 år. Jag är Sonja. Jag är 38 år. Jag är Eva.
Jeg 16 år. Jeg Gunnar. Jeg 4 år. Husk. Vi skriver. Vi sier. Har. Og. Gift. De. Jeg. Hva. Hvor. En barn. To barn. En jente. To jenter. En datter. To døtre. En gutt. To gutter. En sønn. To sønner. Han. Hun. De. En gutt. En dame. En jente. To menn. To damer. To gutter. Gutter. To jenter. Her familien Hansen. Mor heter Sonja. Far heter Ivar. Sonja og Ivar har to barn. Eva en jente. Gunnar en gutt. Ivar og Sonja gift. De mann og kone. De har to barn. De har en datter og en sønn. Sonja og Ivar foreldre. Sonja en dame. Hun ikke en mann. Ivar en mann. Han ikke en dame. Eva en jente. Hun ikke en gutt. Gunnar en gutt. Han ikke en jente.